Nu ska vi titta på kraftsituationen för en fjäder. Det som jag har ritat här, det ska föreställa en sån här spiralfjäder då. Och det jag tänker mig är att den hänger och sen att jag hänger en sån här vikt i den då. Så att den kommer att dras ut. Och då ser det ut så där då. Och den här förlängningen av fjädern, den kommer jag nu att kalla för delta L. Och de krafterna som verkar på den här massan när den hänger här i vila, det är ju då tyngdkraften som jag kallar FT. Och sen fjäderkraften då, kraften som fjädern drar tillbaka med, och den kallar jag här för F0. Och F0 och FT, de måste ju vara lika stora om massan hänger i vila, det vill säga det är jämvikt. Enligt Hooks lag så måste den här fjäderkraften F0, den måste ju då vara fjäderkonstanten gånger förlängningen av fjädern. Och eftersom vi har jämvikt så måste ju tyngdkraften vara lika med fjäderkraften F0 här. Det vill säga att de är lika stora. De pekar ju i varsin riktning, men de är lika stora. Det jag nu ska göra, det är ju då att jag ska dra ut den här fjädern ytterligare så att jag rubbar den här massan ifrån sitt jämviktsläge. Här hänger massan i jämvikt. Och nu flyttar jag den från jämviktsläget. Här har jag ritat situationen när massan hänger här i fjädern och den befinner sig strax ovanför det här jämviktsläget. Avståndet här det kallar jag för y. Och nu inför jag även då en riktning för y här, att den är positiv åt det här hållet. Och kraften på den här massan, den är ju dels som tidigare då tyngdkraften. Den ändras ju inte, den är ju samma hela tiden. Men tack vare nu att fjädern har dragits ihop lite grann jämfört med när den hängde i jämviktsläget så kommer ju den här nya fjäderkraften som jag kallar för F1. Den kommer ju vara något mindre än F0 därför att nu har ju fjädern dragits ihop lite grann. Så F1 här nu, den kommer ju då vara fjäderkonstanten gånger fjäderns förlängning. Och den var ju då delta L. Och så får jag ju dra bort y här nu. Därför att förlängningen har ju minskat. Den resulterande kraften FR på den här massan. Det måste ju nu vara F1. Minus FT, positiv riktning uppåt. Men eftersom vi sa att FT till storleken var lika med F0 så kan vi skriva om det här som F1 minus F0. Och om vi sen byter ut F1 och F0 här mot de uttrycken som vi får med hjälp av Hooks lag så kommer det då att bli sådär då. Jag har alltså tagit det där uttrycket och ersatt F1 med det. Och så har jag tagit det här uttrycket och ersatt F0 med det. Och då blir det ju så här. Sen får jag ta och multiplicera in K här i parentesen. Och då ser vi att den där termen, den går ju bort mot den där termen. Så kvar blir det då minus k gånger y här då. Så den resulterande kraften på massan som hänger i fjädern, den måste då alltså vara minus k gånger y. Och det här minustecknet, det betyder ju då att
när den här massan befinner sig över jämviktsläget, när y är positiv, då kommer ju då den resulterande kraften att vara riktad neråt. Och det ser vi ju här att den kommer att vara, därför att här är ju tyngdkraften större än fjäderkraften. Och tvärtom, om den här massan då befinner sig under jämviktsläget, då kommer ju y att vara negativ. Och det indikerar ju då att den här resulterande kraften, den kommer då vara riktad uppåt.